Då ska vi ta och kika in lite på OMX30 och SP500 och det är från 6/12. Ja, USA gick väldigt minus ett tag där. Då var ju nere på nästan 2,5% och så vände det. Vi kan kika in lite på dem. Så ja, vi får se lite vad som händer. Men går vi tillbaka till OMX30 så 2,86% ner. Ja. Jag satt och kikade lite. Så vi ser. Oj. Candlesticks eller line så heter det. Jag har tagit därifrån till dit gjorde jag. Det gick ner på intradag där och ja, gick lite sidledes men sen bild till urblåsning. Så och tack vare att vi har gjort en lägre ny botten nu då och kikar vi in på Ultimate så ja, kan vi ha en positiv divergens nu då. Har vi en urblåsning till idag och då knäcker vi den gör vi. Skulle vända upp nu idag, då har vi en högre botten där än den där exempel och den där. Så då har vi ju fortfarande en positiv divergens där. Så den här lite med datum 6. Ja. Sex och sju, visst vi har liksom det, men där jag kikar på lite datum 10 och sånt, 10 och 11 då har jag lite med den botten kom in där och sånt, så har det ju varit så man kan se lite här 10:e och sånt då. 10:e kommer ju även in nu på måndag. Det vore väldigt nice nu att det blir fortfarande en röd dag till. Lite urblåsning till här nu och sen att det vänder upp då på nästa veckan. Ja, frågan är om det går upp mot den här ja, trendkanalen kan man säga. Men det var jag hoppas på fall. Vi går in lite på timmes lite här. Därifrån till dit. Jag tror att jag tror nämnde väl det någon. Ja, jag för mig om det var. Jag pratade lite om att det kändes som att det skulle vara mer på nedsidan. Men frågan är om det var nog där tror jag. Att det var 65 punkter. Så nämnde jag ju att ja, jag tror det för mig. Skitsamma, men i alla fall det blir en riktig urblåsning. 107 punkter. Därifrån till dit 115. Kikar man lite så har vi ju, alltså det är ju väldigt låga nivåer. Har man ju sett lite innan här på en timmes. Vad händer? Jo, vi kan ju få lite ett kort rally då. Här var ju väldigt klockrent och jättefin rally då. Så kikar man lite på USA. Allt hoppar fram och tillbaka. Vi har ju precis tappat till det här gapet som blev. Så frågan är om den här indikatorn vänder ner och även index också vänder ner och gör en ny botten, fast den högre botten på indikatorn, och får en positiv divergens då. Då kan jag tänka mig att börja gå ur lite mina positioner då, som jag har köpt för nedgång i USA. Men nu som det ser ut idag då, så var vi alltså en fyllning av själva gapet. Så
Om vi går tillbaka ut. Så pratar jag lite om den här triangeln. Alltså vi hade en impulsvåg ner. Och det räknar jag på att det är A, B, C, D. Och så går upp igen E och så vidare neråt då. På grund av att han går ju lite sillig så här. Med lägre toppar. Högre bottnar i candlesticks. Men en ytterligare lägre botten här då. Line shorts. Sen hade jag fått namn botten till dit. Det gick ihop väldigt med den botten där. Ja, det är alltid kul att lite efteråt och se att det kan vara så. Fick en datum 6 och sånt där. Ja, det är typ 10-11 ungefär. Och jag har sett inte ofta på ja, sjätte och ja, visst sjätte det är och sjunde och sånt. Ja. Mm. Hiken är ju röd då. Så det är väldigt snyggt att det vände upp idag nu då. Så nästa helg eller nästa vecka. Ja, då trycker vi på vidare neråt. Mm, det var jag hoppas på. Herregud. Vi kikar in stället på här. Jag är lite inne på nu om Death Cross. Vi har EMA 200 och EMA 50 här. Så här. Kikar man lite tillbaka om vad som har hänt förut. Här hade vi ju också en Death Cross. Med hela den här manöverlag kan man säga. Det blir ju en pullback, en sido manöver. Så får vi se. Det här kan också vara en topp som är inne nu då. Och att vi ska neråt då väldigt mycket men ja. Herregud, ja, vi får väl se vad som händer. Mm, jag hade jättemycket när jag skulle börja spela in känner jag, men ja, det är intressant att se vad som händer idag. Som känns nu när USA vänder runt eller vänder upp så fint, så det lär säkert bli en grön dag för OMX 30. Får vi in datum 6 där, men sen det här är ju väldigt impulsvåg, så kan det kan också vara att det här är ett och ska upp i en tvåa och sen har vi den här tryckan neråt. Våg 3. Och menar att vi ska ha 5 vågor neråt nu då mot ja, får se lite vad. För jag pratar lite om det här vattenfallet. Alltså vi har ju gått väldigt mycket sidledes. Folk har ju köpt sig in i ja. Nu är ju alltså många har ju minus i sina portföljer och ja, det kan ju vara så att de tror att vi har en topp inne nu för ja, flera års nedgång. Säljer de av, de blir det här vattenfallet som jag pratade om och ja, det kan vara så att våg 3, det är den som är starkast. En riktig urblåsning bara. Det här stämmer ju lite in på också med SP500 som har, ja, som jag tror min tolkning är en liten triangelformad då med A, B, C, D och sen upp då. Och när USA vänder ner i sin, ja, från sin E-våg då, så kan jag tänka mig att OMX 30 blir 5 vågor neråt då.
Yes, jag nöjer mig så. Så får vi se vad som händer under dagen. Och yes, ja, jättebra. Hej svejs.